Välkommen upp på scen, Gladys del Pilar. Så byter vi plats här. Ja, välkommen. Hej. Håller jag på. Så. Hej. Vad trevligt. Ja. Får jag en driva med dig? Ja, det är... Ja, det är bra med mig och det är kul att få vara här. Ja, vad kul. Ja. Vi ligger där och... Men det är festivalen. Det var år 2002 som jag var med Melodifestivalen med Afrodite. Jajamän, och det var det... Det var det första gången. I första gången? Ja. Nej, det var det inte. Första gången var 94. Ja. Det var det. Och då sjöng jag Du är det vackraste jag vet. Ja. Det var allra första gången. Ja. Ja. Hur gick det? Hur det gick? Det gick nästan hela vägen. Jag kom på andra plats med 4 poängs skillnad. 4 poäng! Fan! Ja, ja. Men det var en väldigt bra låt som vann. Det var ju Stjärnorna med Roger Pontar och Marie Bergman. Men det är så retligt när man är så nära. Mm, men det var kul. Ja. Berätta om Afrodite också. Jo, men Afrodite, det var ju 2002. Då var vi ju med och tävlade. Och vi vann ju svenska uttagningen och fick representera i Tallinn. Ja. Så att det, det var en resa som... Ja, det var väldigt roligt. Det var mycket som hände det året. Man fick vara med om mycket. Så att, ja. Varför hette ni Afrodite då? Först i början så... Vi började 2001 med en grupp. Så vi kallade oss Sjöström, Söderberg och Werner. Våra svenska efternamn. Så jag har ju ett svenskt namn. Jag heter ju Eva Werner. När jag adopterades. Och sen mitt sydamerikanska namn är Gladys del Pilar. Och då tänkte jag så här... Folk blandar ihop oss ändå. Så vi kör en liten företagsshow och så tar vi våra svenska efternamn. Och då blev det Sjöström, Söderberg och Werner. Så att, och den showen var en resa som skulle ta musikaliskt från 60-talet och fram till nu. Ja. Och det här liksom skapade en nyfikenhet när de såg att det var vi tre som jobbade tillsammans. Och då, våra första framträdande var på Cancergalan 2001. Och då tänkte jag så här, Sjöström, Söderberg och Werner kanske inte klingar. Det låter som en sån här resebyrå. Och så började vi spåna så här att... Och så kom vi fram till Afrodite. Men att det skulle vara en liten twist. Att det skulle vara ett streck emellan. För då blir det afro, våran etnicitet. Och så då Afrodite, kvinnan. Och så tyckte vi att vi ska sända ut kärlek. Så därav Afrodite. Nej? Så att men det är roligt att man får berätta om det, att det liksom inte bara är Afrodite, utan det finns en story bakom det. Ja. Ja. Hur var det med doktorerna då? Hur var med... Jobba. Och jobba? Ja, med doktor Alban. Med doktor Alban? Ja. Oh, ja, det var ju länge sedan och det var väldigt kul. Det var... vi var ju roligt på samma skivbolag. Och han fick en sån här kometkarriär och gjorde ju Hello Africa och tog ju hela Europa och sen med storm. Och jag hade precis skrivit kontrakt där med Dennis Pop, jobbade jag också då, som även Alban jobbade med. Så det här, och vi fick också en hit som heter Made Up My Mind, och det här ledde ju till att jag fick åka som Dr. Albans gästartist i Europa. Ja. Och så att då jobbade vi tillsammans i ett år och... Han är mycket, mycket, mycket bra och mycket... Han är en perfektionist av rang. Ja, har blivit det med åren. Och sådär, men det är väldigt, och jag lärde mig mycket av honom, just det här med liksom, tänket, hur man ska driva sig framåt. För han är väldigt duktig på det. Ja. Jag jobbade med coronatiden. Under coronatiden? Ja... Det har ju inte blivit så mycket framträdande under coronatiden. Utan
Då, efter en tid när man liksom har förstått att det kommer dröja med att få jobb igen, ja. Det man har gjort, så har jag faktiskt börjat och klippa film, och jag har startat en YouTube-kanal där jag lagar mat, och jag lagar maten och jag klipper film och lägger ut sådär, så att jag har ju liksom lärt mig lite nytt under, tagit vara på den här tiden. Så det är kul. Ja. Har du tillbaka? Ja, nu är vi ju på rätt sida om året, tycker jag. För jag älskar ju när våren och sommaren och så. Så att, ja, om, ja, det är väl att vara ute i naturen och träffas. Och kanske ja, runt en liten härlig lägereld. Där kan man ju sjunga. Ja, där kan man sjunga. Ja. Man kan samlas och göra en härlig eld och vara runt omkring. Och, ja. Det är inte dumt. Nej. Det kommer jag på nu. Ja. Bra. Ja. Ja, det är mysigt. Om man kan träffas flera. Ja, så att det skulle jag vilja säga som ett gott tips. Mycket bra. Tackar. Ja. Var bor du nu? Nu bor jag i Huddinge. Så att det är en liten bit utanför stan. Trivs jättebra där. Så jag har bott där nu 11 år. Stortrivs. Ja. Har du några barn? Jag har 2 stycken barn. De är vuxna nu. En son som han blir 26 och en dotter som är 24. Vad heter de då? David och Amanda. Jaha. Mm. Mm-hmm. Ja, fina namn. Är det. Är det finger eller? Nej, det blänker ganska bra på mitt finger här faktiskt. Och det är vår bröllopsdag idag. Grattis. Mm. Tackar. Ja. Så det känns bra när folk kommer ihåg dem. Skoja. Nej, var en liten pik till min man. Mannen är här. Ja, det är han. Ja, det är han. Nej, det var roligt. Ja, men ja. Tack för inbjudan. Ja, men tack så mycket. Vad ser du fram emot? Det blir gött. Jag ser fram emot att vi kan närma oss det nya normala, så att vi kan gå tillbaka till det vi alla har gjort, och att kulturen kan få blomma ut igen, att vaccinet tar, att vi alla blir vaccinerade, så att vi kan börja träffas och kramas och umgås och skapa kultur igen. Är du vaccinerad? Jag är vaccinerad. Jag fick sprutan 2 veckor. Är du också det? Ja, vi närmar oss. Ja. Eller hur? Ja. Vilken vaccin? Jag fick Moderna. Ja, Moderna fick jag. Ja. Så att det känns säkert. Ja. Så. Ja. Jag fick Pfizer. Ja, men den är också bra, har jag hört. Ja. Ja, jag hörde. Ja. Det var okej. Ja. Tack så mycket. Tack själv, vad trevligt.